God dagens, detta är Niklas Heim och som ni säger, första matchen här i S4 Mini, den har slutat här för att jag gick och dog helt enkelt. Det var djurskålet som faktiskt kom och döda mig. Han lyckades leta rätt på en av mina tunnlar där och jag var inne i, det var en sån här övergiven gruva som jag höll på med och så blev jag lite, kom jag i en dålig situation där med lite zombisar och såna här äckliga grottspindlar. Så jag mådde lite dåligt och så ställde jag mig AFK då i en hörna här. Jag hackade mig in i väggen och ställde mig AFK och sen så lyckades storskalet luska rätt på mig faktiskt där då medan stod AFK. Så jag var inte på riktigt på hugget där. Jag försökte ge honom en god fight där från min trånga position här, men det gick tyvärr inte, va. Så att ja, det var för bedrövligt, men han, den här gången så vann djurskalet då helt enkelt. Yes, det är dock inte det viktigaste, utan det viktigaste är att vi ska faktiskt, eller vi har redan faktiskt flyttat servern till en ny server på Fragnet för att komma till rätta med de här lagproblemen som vi har haft. Så det är en ny IP-adress som gäller faktiskt, och ni får kolla i beskrivningen där vad det är som gäller. Nu håller jag servern öppen, det är hardcore-läge som gäller, vi startar på en ny värld och så får ni spela bäst ni vill där helt enkelt. Rent inofficiellt där så kan vi väl säga som så, ni får inte slå ihjäl någon annan utom Niklas E99 eller djurskalet. Nu får ni jaga djurskalet också helt enkelt, så det kommer han säkert klara galant av, va? Så är det, så att nu så startar vi upp en ny värld här på S4 Mini helt enkelt och leker lite. Ha det bra allihopa, hejdå!